Magdalena Andersson, jag skulle vilja veta mer om det här mötet som du hade med valberedningen igår. Berätta, hur var det när de ställde frågan här på Sveavägen 68? Nej, men klart det är en känslomässigt ögonblick att få den frågan från valberedningen och också att säga ja. Det är inte ett enkelt beslut att fatta och det är någonting som har fått mogna fram under de senaste tiden. Mm. Elvi berättade att hon hade bestämt det här mötet med dig några dagar tidigare. Att ni hade bokat in en tid så att säga. Hur gick tankarna då? Visste du vad som skulle hända? Jag har ju såklart också sett att det har kommit in väldigt många nomineringar och naturligtvis varit väldigt hedrad för det. Det är såklart att det också varit en bidragande orsak till att jag fattat det här beslutet. Det har ju varit många som har pekat mot dig ända sedan Stefan Löfven avgick. Finns det någon speciell stund när du insåg att det kanske blir ändå jag som kommer få ta över den här skutan? Jag skulle säga att det är ett beslut att tacka ja om valberedningen frågan är ett beslut som har vuxit fram under de här veckorna som har varit sedan Stefan Löfven avgick. Och det är klart att nomineringarna har rullat in har ju såklart haft betydelse för det beslutet. Jag är väldigt hedrad över det stöd som finns bland partimedlemmarna. Men finns det någon specifik stund som du kände att det landade i dig på något sätt? Ja, det var ju igår i så fall. Det var ju då jag sa ja. Vem var det första du ringde efter att du sa ja? Ja, men såklart att jag pratat med min familj och mamma. Ja. Du har ju fått den här frågan väldigt många gånger under den här tiden. Hur har det varit att många, vi i media, har ryckt till dig och andra? Ja, men det är så det är. Liksom. Jag har fått den frågan många gånger under de senaste åren. Så att, ja, det är inget konstigt med det. Finns det någon speciell som du har pratat med som kanske har gett dig råd? Nej, men det är klart att jag har pratat med min familj under den här tiden. Jag tänkte på någon företrädare inom partiet, någon som kanske har varit partiledare innan eller någon annan förebild. Men det är klart att det finns många i partiet som jag också pratar med. Det gör jag ju kontinuerligt såklart också i den här situationen. Just det. Tycker du det ska bli roligt att bli, eller om du nu blir vald till att bli partiledare? Ja, om jag blir vald, det är klart att jag känner ett stort ansvar, men jag känner mig också väldigt taggad. För jag ser ju att det finns en sån potential i Sverige och jag ser ju att vi kan bättre. Och jag vill ju att vi ska ligga längst fram i klimatomställningen och skapa framtidens jobb. Jag vet att vi ska ta kontroll över välfärden och med fler medarbetare, bättre och schyssta arbetsvillkor. Och jag är beredd att vända på varenda sten för att bryta segregationen och knäcka gängen. Vad blir dina största utmaningar om du nu blir vald under den här hösten? Det kommer såklart att vara att vi ska utveckla partiets politik och här kommer vi nog alla in i en period där vi kommer att vara lite tydligare med vad de enskilda partierna tycker. För att sen såklart efter valdagen måste ju alla partier kompromissa för man kan inte styra Sverige med en nej-sägar-koalition. Och där kommer ju oavsett vem som blir partiordförande tror jag att det är en sån period som vi är på väg in i nu. Idag får man ju ändå säga är lite den första dagen på en ny del av ditt liv. Hur känns det? Ja, vi ska kanske inte gå händelserna i förväg. För först ska kongressen säga sitt. Ja. Jag vet att du inte riktigt vill prata om den i och med att kongressen ska säga sitt. Men tanken måste ju ha slagit dig att du kan bli den första kvinnliga statsministern i Sverige. Hur går tankarna kring det? Ja, men såklart är man, om man blir vald till partiledare för Socialdemokraterna måste man såklart också vara beredd att bli statsminister. Och här ser ju jag att det finns utmaningar som Sverige behöver ta tag i, men jag ser ju också att det finns en otrolig potential i landet. Du sa inne på presskonferensen att en av dina sämsta egenskaper är att du är otålig. Vad är du mest otålig med just nu i politiken? Att få ner brottsligheten, stoppa skjutningarna och sprängningarna. Och vad är det främsta ni kan göra för att göra det? Det finns ju inte en sak att göra utan det handlar ju om att vara stenhårda mot brotten. Här har vi ju gjort den största utbyggnaden av rättsväsendet i modern tid och vi har skärpt straffen. Men det handlar också om att
ungdomar inte ska dras med i de här gängen. Det handlar om att deras föräldrar ska ha jobb. Det handlar om att gå på pengarna. Det handlar om att stoppa knarkhandeln och efterfrågan på det knark som de här gängen, marknaden för det som de här gängen slåss om. Så det finns ju mycket som behöver göras. Det kom också upp under presskonferensen att du är en tuff förhandlare. Och du sa själv att du har förhandlat fler budgetar än någon annan finansminister. Vad gör dig till en bra förhandlare? Att jag hör vad de andra säger. Och en sista fråga här. Vad ser du mest fram emot just nu? Jag hoppas att jag hinner cykla hem innan det blir mörkt.